Retro reboot. What's this? Something. Ah! Okay. Okay. Let's do this. Let's do this. Ja, det är cool. Okej, så du ska... Ha? Ja, men jag ska se stante uppe så snart. Okej, så klipper jag. Klippa och med. Oh ja, okej, jag hade nämnt. Easy shit, man. Nej. Okej, Geir. Så stante mitt i här. Nej, Geir, jag stannar här. Ja. Och det är samma som i Jervitage. Ja, bara... Jag skulle inte... Nej, inte hade vi omvänt. Ja, men Jag ska vända mig hötten så jag ska få upp här. Ah, Så att okej. det är samma som... Ja, så det... You must your pride, her brightness left me you. Kan du göra min helpa? Så är det hoppe. Ja. Så är det runt. Så här, Johan sa det gott. Där det. Just not a man, fuck you, bro. I don't need you. I don't need you. I don't need a man in my life. I'm a single woman. I'm an independent woman. I don't need no man. I need no man. I can fucking see that shit. Okay. Whoa. Whoa. No, slow down there. Hey. Oh, no. Hey, Jimmy, till Lina Kurs. Oh. Fuck off. Ah, shit. Penetrate bara. Okej, då är det kommer nu. No, I'm fucking hoppar så excellent. Oh. Ska vi öppna där? Jag haltar. Nope. Hey, where do you think you're going? No! Okej, ge mig lite flat on pin. Nej. Alltså. Ja, nej, inte handa vi. Ja, och med det. Är du lugn i mig? Där ju. Sorry. Det är det bästa. Go! Hate you ass! Fucking Husker. Get out of Det there! är bara så här, jag på en lägga. Snipp. Det är just frisören och Yeah. det stereotypiska. Så är det så pinne. Okej, jag är pinne. Släpp vi. Ja. Oh shit, det ska komma! I'll be waiting. You have to help him. Okej, Okej, den är spännande vi. Jag klarar inte. Shit. Yeah! Yeah, be free! Button är free. Be home with your family. Pappa natter. Yeah, one big happy family. Okej, då. Fisk kan skulle ge... Ja, jag hade skulle ge av jenten då. Right? Ja, hon brukar för Louis. She needs a life. Var ska vi gå break for life? Så gott. Det är så neckler där. Det var det. Veckla klipping. Okej, vi ska skruva det här. Jag har en crazy idé. Jag ska ge det stökna så att du kan rotera det här shitet. Ah! Så, rotate man. Jag halt bara. And you do your thing. I guess. Ever. Oh my god, dricker! Shit alltså, you're a genius, Levi. You're a freaking genius. Alright. Jag kan tacka mig upp ner, I guess. Ja, Shit, kom här! Skubba upp! Kom här. Ja, jag kan så. Yeah, it's a goal! 1-3, här uppe. Jag kan inte göra man här. Star girl, let's go. Listen to me. Hinner Okej, look at me, Chigge. Så. Done! Okej, Is this what you call a star cut? det är nästan Rickard. Let me just Okej, du nöjst klippa sig till Myra Amar. Shit. Du ska inte hera så ring. Okej, ge det sök natter. There we go. I'm on the job. Okej, så kan du bara göra det. Det är alltid bara. Yeah. Rick... Shit, men... Oh shit, that's all. It is amazing.
Hey! Whoa! Slow down there. Vi ska köra hål i hatten inte där. Ja, bueno, kanske först var körst ett likla hål. Nej. Nej. Men det är så näkt legal hål longer. Come on, man. Hon är inte key hål. Ja. Ja. No! Oh, vi klarade det. Okej. Oh my god, Okej, that's det är så taskigt. Vi körde det! Screw clipping! Screw that! Tjo, det är vi. Yeah. Hade du där i den clipping så där att ska köra den video, ja? Men jag har alltid velat på rätt form i skolan. What? Ska Vad ta ska en du fisk. göra? Ska ta en fisk. Ska ta en gröna. Wait. Ah, get in the water with you. Vad ska du göra? Ska ta en gröna och lägga fisk. Kom igen då vi ska Det här som nej, ja. Så snart. Alltså gör det här och det tog oss inte få. Okej. Och så Hej! gör det vanliga. Hoppa med. Klara upp här och få henne. Vänta, vi roterar det sånt där. Ja, never mind. Vi kan fiska så här, va? Yes. Och be till för vad du gjorde. Okay, I got this boy. Who's that pretty lady? Yeah! Okay, everyone. Perfect love officer. Okay, yeah. Oh no! No, du drunknar han. Oh, wait. Vi är ute i vattnet, hjälp mig! Up on the elevator. We did it! You are the fisherman. Okay. Jo, vatten hör. Titta. Hej. Jag kan inte se skoppa den där så för håll han där. Okej. Vi ska klippa banan till den fram till Okej. Nu var det kan. There we go. Vi ska samla switcher så något där. Ja. Ja, jag vill bara att skoppa den till högre. För långt över här. Ja. Nummer 8. Hej. Ja. Gosh, is det spel med spöler? Ja, du bästa styra. Kräv Roger. Da. Ah, next. Oh. You killed her. Vad ska jag starta? Sås. Du ska göra från... En B? Shit, that's bad. Oh! I see. Jag ska hjälpa där, I guess. I don't need you help. Gosh, I'm an independent woman. Okej, alltså den här duden här ska inte komma till. Maybe? Plus. Okej, du släpper att flyta då. Ja, okej. Jag Så glömde göra det du här. släpper spela min bana som jag gör. Borde vi som borde klippa. Flyt the fucking... Oh my god. Klarar ni igen där? Vad är det? Ja. We fucked up. You go, girl. Yeah! Independent woman. Holy shit, independent. Ja, faktiskt. Okej. Benen, nu börjar jag börja omvända då. Ja. Säkert bättre. Hej. Bara Tuni. Han sätter. Ja, och den har sin dröj. Så. There we go. Easy! Så uppa med. Jobba med! Ja. Ja, Shit. jag kan leta nu. Lite hinner vi. Åh. Hiven. Nej, vi kunde inte få den nu. Ja, passa jag. Vi kunde inte bitcha. Vi kan bara ta ur. Ja, vi är nog spela match. All this effort. Right, here we go. Förstår den.
You better. Oh. You in Hey! fucking Jag dependent. menar att jag kan det visst! No! What do you know? Okej, de här klippa. Fuck! Stage. Det där. I don't care. Are you kidding me? This game! Ah! Okay, you fucking dependent woman. Yeah, I called you that. Hur blev det så rävligt? Det är så länge för den här versionen som du. Yes! Okay, sticka. Refresh ett lag. No. No. Wait. Nej, start. Oh my god, jag har... Nej. It did it. I didn't. Please, I didn't. Nej, det är pixel streak här. Okej, kan jag upp? Okay. Oh. Alltså, Horan better not be. Några bara... Kan du... Ja. Yes! Oh. Yes! Snipparna. Fuck Anna, du kan hårsklippas. Ja. Okej, jag kan se här. Det kan lyfta det upp. Här. Han bara lite. Vi ska kröka en krök. Oh! I see. Make a hook. Jag kör där vid TP. Så riktigt positionerad. I think so. Get in. Det är cool. Shit, son. Jag ska inte över här. Jag kanske bena. Du, jag vet! Jag spelar från ner. Kör med ett O. Ja, jag ska göra det till där. Boken ner. Ja. Du ska bära upp i sen. Ja. Det är så amazing! Alltså. Okej. Yes! Ja. Yes! Halt du upp Jesper, Jesus! Nej, du höjde upp på någon. Det är inte så lite. Too lite. Kom då! Be with your family! Yeah, to your family! Yeah! Jag är så clever. Skrev så. Så kul. Nu kan du se vad svårt det känns. Ja, bara vi har det väl. Så kul. Helt Linda för dagen. Linda älskar det. Okej, ska du göra? Ja, vi har ofta bor det. That's for sure. Ja, vi kan bara ner härifrån. Okej. And then? Kvar atter, Jesus! Ska fänga fisk. Fine. Okej, vad fiskaren? Okej. Make me into a cage. Yeah. You ready? I was born ready. Att han var nästan perfekt där, what the shit! Okej, börja, du ska vara en hook. Make me into the hook. Ja, point. No. Jag kan så tagga en reja. Wow, det lyckades det som tror. Okej. Ambulans. Up and away. Yeah, men det är någon. Yeah, okej. Så ska jag hålla det uppe, ja. Det är det coolaste. Det är det sjuka spännande nu. Gosh. Nej, kort efter. Okej. Oj! Come on, little guy. Come on, don't be shy. Yes! Yeah! Okej. Nej, send me in. Send me in. Okej. Nom. Yes. Okej. Wow. Holy guy. Inte tack vi fucking tänkte göra det. Yeah! We did it! Woo!
Shark and Star Buddy! Shark and Star Buddy. No! Not this shit again. Vad ska du göra nu? Det är inte lätt, det är inte bara en rappa. Att lämna någon. Oh. Bitch. Ja. Nice try. Woo! No! Ganska nu. No, Okej. akkurat inte. Okej, kan vi se vidare så ser. Yeah. Yeah! Yeah! Det kan jag. Easy. Det var awesome, Asper. Hon ska näka fer nu. Kanske det är sån formen, Asper. Det är den bästa formen ever. Vi ska arbeta samman, man. Oh my lord. I'm sorry, man. Sorry, man. Rotera. Oh yeah, okay. Okej. Oh! Oh shit! Invention. So Okay, fucked you with this. Ja, det var svårt. Ja, så svinkar. Okej, Yeah. börja att det är en kanter uppe här. Åh, här ja. Oh, it's at the moment, Asper! Okej. Att det snitt ju allt mående. Oh my god. Come on. No! Jag är helt klar att göra mer momentum. Vad kan man då? Ska han mara curve? Jag ska? Ja, det var så. Oj, stagen ska vara precision alltså. Ej, kanske någon... Kanske någon är fel. Jag går för långa ivers. Yeah! Yes! Stupid alltså. Great work! Thank you. We did it. We beat the Oh level. my, silly Silly science! Oh, sangren! Oh shit! Det är så fantastiskt, Asper.